tycker också bra, Red Hot Chili Peppers. Det är så ungdomligt. Så det är det timen, det är det, det är det, tur! Nu ska vi provstarta bakom bilen om en minut. Det tycker jag ni ska göra. Provstarta bilen så den rullar. Jag har kört något konstigt så här bilmärke som hästarna blir rädda av. Eller ett och samma bilmärke på startbilen. Det där är Birgitta, Kjells mamma, som är ihop med Peter. Det är ingredienserna i höstens väl emotsedda produktion som kom på TV4 Play. God morgon, säger jag. God morgon. God morgon. God morgon. En kultserie. Kultserien Kjell är tillbaka, kan man säga. Mm. Och här har vi grundarna och skaparna och pappan till denna serie. Nämligen Björn Karlberg och Daniel Eskils. Vem gör vad? Ja, vi gör ju lite allt tillsammans. Men Daniel filmar, vi skriver manus ihop och sen spelar jag alla dockorna. Så det är det. Så funkar det väl ungefär. Ja, alltså processen går ut lite på att vi skriver manus ihop och har lite idéer om vad vi ska göra. Och sen går vi ut, det är bara vi två. Och sen så improviserar Björn. Han är fantastisk på att improvisera. Så att även om vi har skrivit en idé om vad varje avsnitt ska vara. När vi väl kommer ut så kommer Björn kanske gå fram till någon eller till något och hitta på något oväntat. Så att ja, där är hans... Det är väldigt ad hoc. Man bara tar någonting. Oj, ett vattenglas. Och så kör man på det. Jag är så jäkla törstig. Och så börjar man, går man igång på något sånt. Hur började det? Det började med att vi gjorde en musikvideo tillsammans. Där vi hade en docka som var regissör i musikvideon. Som sen blev Kjell. Och vi åkte lite tunnelbana och bara testade grejer och hade lite kul liksom ihop bara. Gjorde någonting för oss själva. Och sen tyckte vi det var så jävla kul, så då blev det mer. Breakade på Centra TV, då är vi tillbaka 2007. Sen var det på SVT 2009 och sen har det vilat fram till nu. Mm. Men varit efterlängtat, och jag använde ordet kult för jag tror att det är liksom det som är närmast. Bara, ja. Vad vill Kjell och de andra? Ja, de kämpar ju med sina liv. De har ju liksom lite tufft, och jag tror att det är en av anledningarna till att man gillar dem. För att en är travmissbrukare, en annan är inbillat förföljd och den tredje har liksom ständiga problem med var han ska bo och arbetslös. Så det är ju inga så här succéberättelser, utan de sliter ju med vardagen och har sina olika problem och svagheter, men lyckas ju. Ja, men det som är kul med Kjell, han är ju lite hopplös och inte en loser, det vill man inte använda, men han är ändå så positiv, så han kan till exempel ta en kryssning själv. Och så när han står där och tittar ut över vattnet vid Finska bukten så säger han så här: ryck upp till Kjell, det är kul att vara ensam. Så han hittar liksom det positiva i något som andra kanske skulle se som något negativt. Det är ju superbra. TV4 Play i höst. Vad kan tittarna förvänta sig? Ja, de kan förvänta sig rätt många avsnitt faktiskt. Där vi vandrar från allt till liksom medeltidsfilminspelning till en massa jobbsökande. Stegrad bostadslöshet. En identitetskris från Peter. Det finns massa kul grejer som vi ska utforska under under den här inspelningen. Kul att ha haft det här under morgonen. Hälsa Kjell, Birgitta och Peter. Det ska vi göra. Tack så mycket. Och håll utkik i TV4 Play. Så är vi strax tillbaka. Mm.